teisingiau gavau rekomendacijas atvykti į istoriją. Pirmiausia, tai būtent, ką ir minėjau, norėjau to kūrybinio proceso pažiūrėti, kaip žmonės ieško idėjų ir labai originalių idėjų. Kita patirtis, kurios norėjau, tai buvo, kaip viską organizuoja, kaip planuoja viską, nes noriu išmokti planingai dirbti, planuoti viską. Ir norėjau išmokti dirbti komandoje, gerbint kiekvieną narį komandos. Irma har examen i informations- och kommunikationsvetenskap från universitetet i Vilnius. Men det är film som är hennes passion. Hon har redan ett företagsprojekt, ett produktionsbolag som ska heta Alarm Films. Tobias Jansson är vd för Story, ett produktionsbolag för dokumentärfilmer i Stockholm. Jag tror att den är hur bra som helst den här. När jag undersökte lite närmare Erasmus-utbytet för entreprenörer så tyckte jag lät som en bra idé för vårt företag. Att få in en ung, kreativ och arbetsduglig och duktig person i bolaget. Irma är en väldigt entusiastisk person. När hon går in i projekt så finns det ett naturligt driv i henne att göra nytta. Och det smittar av sig. Hon är dessutom kunnig i marknadsföring, vilket inte är självklart i dokumentärfilmsvärlden. Så hon kan även långsiktigt hjälpa oss att marknadsföra våra filmer. Under sina 4 månader i Stockholm fick Irma vara med om alla etapper i produktionen av en dokumentärfilm. Från de första förberedelserna till klippningen och distributionen. Att hon kände till den litauiska kulturen och kunde tala språket var också mycket värdefullt för Story när man gjorde research för en dokumentärfilm om litauiska arbetare i Sverige. Apskritai, stažuotės metu man labai patinka, kad yra įvairių darbų nuo projekto prasidėjimo iki projekto pabaigos, tai yra postprodukcijos. När Irma återvänder till Vilnius tänker hon starta sitt eget produktionsbolag och göra litauisk film mer känd utomlands. Kaip jaunai verslininkiai, sakyčiau, kad labai svarbu yra komunikabilumas. Tada reikia priimti riziką ir mokėti ją priimti ir turėti vadybinių žinių, kad sugebėtum bent jau pagrindinius dalykus kompanijoje suvaldyti. Jag hoppas ju såklart fortsätta arbeta med Irma på ett eller annat sätt. Den sortens utbyten är ju oerhört viktiga. Så det är en uppsida med europeiska samarbetet. Iš tikrųjų, esu dėkinga, kad atsirado šita programa, nes būdama Lietuvoje niekada gal net nebūčiau išdrįsusi pradėti galvoti apie tai ir to labiau apie tarptautinę veiklą.